folk som hoppar upp och ner när man står stilla och lyssnar på musik. Det där är precis så som jag har velat att säga. De slog upp The Rage Against the Machine och får ligga i en soffa för att inte att svettas. Vilken fin ställning man har. Det här är ett helt sjukt stort och fint med kristallkronan. Hade jag haft sådana här med musik den här biten så hade jag kanske inte stått här i dag. Jag hade kanske inte gjort så mycket bus som jag gjorde. Jag gjorde inte så mycket bus egentligen. Det är det jag tyckte. Den här var lite.